Jag har något nytt erbjudande på gång. Tjo! Parfym. Åh, det luktar så gott. Ska jag visa. Om man blandar de här två, den blåa och den rosa. Inte i munnen. Okej, okay. Man ska på kroppen alltså. Munnen, det är inte så här mun. För alltså. Ja, just det, ni känner inte, förlåt. Men det luktar inte gott. Den här däremot, den här är för munnen. Det var den inte alls. Oh, jag tog fel. Oh. Oj, vänta, strunta i den. Men det här, de kostar bara 4.